DIF-TV presenteras av Celsius, Fast och Kokovi. Ja, alltså, jag vet inte om man riktigt är, man är inte helt redo än för att spela borta. Man har en del kvar att lära, så det kommer, alltså det är klart att det ligger i baktanken att i framtiden så ska man ändå spela NHL. För det är ju liksom, det är det som ändå gör att man går hit och tränar hårt då. Jag vill bli bättre varje dag, att man har någonting att sträva efter, så det tycker jag ändå är viktigt. Mm. Ja, det är det. Man måste alltid ha någonting att sträva efter. Och just nu är det ju liksom, ja, man har ju delmål och så långsiktiga mål. Och långsiktiga mål är ändå såklart. Men nu är det ju, jag tänker i alla fall inte så mycket på det. Nej. Just nu så tänker jag bara på Djurgården liksom. Och så nu såklart när vi åker iväg tänker på det också. Men annars är det bara liksom fokus på den här säsongen. Och jag tror också det är då man presterar bäst. Om man tänker längre fram liksom, då tror jag att man får ju spöken. Alltså. Jag tycker väl att vi har väl inte alltid varit såhär. Nej, vi har alltid varit kompisar, men ja, det är typ senaste 2 åren som har blivit väldigt tajt. Ja, då har vi börjat umgås mer och mer. Nu är det ju typ som att vi hänger hela tiden. Ja, vi är ju jäkligt lika. Ja. Samma intressen och samma humor och sånt. Precis, så vi funkar bra ihop. Jag vill vinna SM-guld. Mm. Det är klart. För det känns ändå som vi har potential att göra det i år. Så pass starkt lag tycker jag ändå att vi har. Jag håller med. Vi har ju, förutom att vi har jäkligt bra lag, så känns det som att vi har ju liksom ett driv. Och det känns som att vi spelar en typ av slutspelshockey. Så att jag tror att i ett potentiellt slutspel sen så kommer vi passa in bra.